Ja, Luides Video. Idag är det part 2 på Minecraft. Okej, vi har 47 blocks. Ska fixa här och bygga en hus. Nu måste vi veta hur så. Papi. Ja, det är en där. Okej. Okej. Och så hitta mer. Okej. Okej. Det var 4 bara. Jag klarar. Så det går ner. Måste förbereda allt. Okej, biboen får vara kvar. Är det 2 bibon? Okej. Måste allting redo. Till natten. Jag är typ stressad. Jag raderade den i Minecraft några dagar sedan. Okej. Det är ingen orsak. Det där är bara Xan. Det kan använda mina freaking hands. Och sen dödade jag mig själv. Över. Om jag gjorde det här på riktiga livet. Slog mig i händerna. Alltså, jäklar. De här mobbarna som kommer komma. Så kommer de döda mig. Okej, jag måste skydda mig. Vad fan? Fan. Yes. Okej. Okej, jag sätter sådär. Sådär. Sätter det där i min chest. Vad ska jag sätta där? Den är kvar där. Den. De här är kvar. Okej.
kosta en ny och en sån. Okej. Nu sätter jag så där. Nej. Ja, tur för mig jag har nät. Yes, det finns bara fyra kvar. Det räcker. Jag ska bara klia. Okej, mitt hus är lite konstigt. Fan, jag sitter fast. Nu måste jag bara mina. Jag måste bara ta glas. Nej. Laggar. Mer. Jag ska mina och få kol och allting. Jag måste ha stone. Det är den viktigaste. Jag måste göra en pickaxe. Okej. Där. Pickaxe. Måste gräva någonstans. Och där finns en plats. Det finns lava. Nej. Okej, jag gör mina här. Det här finns lava. Den är inte bra heller. Jag kan dö. Oh, Jesus Christ, vad han tog.
Jag dog inte. Det var tur. Hallå, Jeep. Jag mår. Då hade skåp fönster. Där. Åh nej! Jag har inget kol. Och potion. Kommer bli förgiftad. Nej! Fan! Jag går bort på sen. Nu. Kul! Bara en enda sekund, om det är fler så är jag jättesnäll. Det är bara en. Jurro, det finns mer. Jag vill ha mer. Nej, det blir svårt. Nej, jag vill inte. Okej. Det känns som att någonting brinner. Jesus Christ. Holy shit. Det var inte mer. Oh my god. Fort, fort. Jag har redan då. Och så sova. Tur. Om jag inte sov så dog jag. Okej. Okay.
Man inte får panik, inte. Och inte få panik att det är en creeper där ute. Om det är en creeper där ute, dör jag. Jurra! Nej! Jag är en gunpowder. Det är bra om jag fick så här mycket sån här saker av han. Måste ha fläsk. Pumping. Det är så jävla creep. Det där är jättecreepy vad den gör. Okej, det är jättemånga bin i den här världen. Det är bra, jag får en honung i alla fall. Det är bra. Jag måste fixa taken. Jag kommer lämna alla saker här. Du. Och du. Okej. Jag ska också ta mat. Med mig. Och en fläsk som jag inte vill ha. Okej. Uppdrag. Jag är Jana Jones. Oj, jäklar, det här är bra. Jävla mycket frön. Jävla mycket frön. Okej, det är ganska mycket. Där.
Alvin är bäst på Minecraft nästan. Jag är inte så bra. Jag måste använda allting. Om jag ser någonting så måste jag ha det. Det har gått nästan 20 minuter. Det har gått 20 minuter. Oh my god. Okej, vi kan börja köra. Vi kör lite till. Ej! Tillbaks jag var. Det var här jag spanades. Okej. Men det här är skeletterna va? Om inte de är här kommer jag döda dem. Men det här. Kors. Fuck, nu kommer de få. Vi ses i nästa video. Hej då, vi ses nu. Hej då! Like och subscribe nu. Hej då.